i skolan och jag tänkte visa mina kompisar och i skolan. Så fortsätt titta. Linn. Rebecka. Frida. Ada. Vad tycker du om mig, Frida? Du är rolig. Vad tycker du om mig, Linn? Vad tycker du om mig, Rebecka? Du är snäll. Jag bara... Hallå! Okej, till sist. Ada, vad tycker du om mig? Du är dum i huvudet. Vad tycker du om mig? Yeah, dude.